är adopterad alltså. Okej, jag adopterade barn kan också vara bröderna. Jag är det där svarta barnet i familjen. Du menar svarta fåret? Den här kinesen med Svensson namnet. Li Ming Changhao heter du egentligen. Li Ming Changhao Svensson. Ja, exakt. Men de har döpt om dig till Alex. Akta på er. Det är ett vänster. Han är bäst i världen. Nej, alltså, det... Han är det. Chapo, why bait? Why fucking bait? Rip headphone users. Nej, vad fan, jag kastade in den i dasset ju. Fan, det är isolering. Grabbar, hallå. Mm. Kan ni ta er in på fötter? Ej, jag skulle precis fixa mig. Fick du whiplash eller? Jag tror precis. Men Danne, laddar du ner? Daniel, fixar du BF3 då? Vad sa du? Fixar ner BF3. Nej, jag är inte sugen på Battlefield. Men skit, då får du se vad du är sugen är. Jag sa det inte. På kuk, behöver inte vi andra drabbas av det, va? Eller Daniel? Varför köper ni varje rum när ni har dumma huvud? Jag köpte inte. Jättelobe. Jag är en advokat. Jag pallar inte att säga så hur länge som helst jag ska lira annat i så fall. Jag ska bara köra lite över det här tills jag får backband. Allvar? Ja då.